Jag husker nekk om bæge. Jeg husker om natten og hvordan det enda vi. Hvordan vi får sitte ut. Og derfor kjøtt ønsker vi ekte hvis vi blir vi. Og vi husker om skrellet til at det forurenner. Og det ikke godt for oss og heller ikke godt for djur. Det halte jeg faktisk godt at man kan endurutja. Det ikke godt til at endurutja ikke nok. Man kan alltid göra bättre, det kan man alltid, men jag vet inte. Jag har alltid att se en ruskplossene och brännstøyna kommer på plats, alltid att jag har goda lag. Talt. Jag har alltid att det är öliga negg som dolkar nocturna och man kan ska fer och ytla vid nocturna. Är ständigt i Singapore så här får man böter hvis man till dömes bläkar och tyggegummi av gatorna. I halde att vi borde gå så sätt mer priser på akkurat nattura och ta vökra natturna som är runt om makon, köra rusk och i löd och så framvägs. Vi är bättre till det. Helt du vi borde ändå nytt mer här för igen? Absolut. Det är allt jag vill borde görs. Bättre skipande till ändå nörsle. Det är väl så läs och glas och sen blir ändå nytt och så rätt och papper så vant jag snä. Det är alltid öle områden till ja. Det är allt jag. Man ska köra och bara skrällspanna eller köra i naturen. Helt du det gott att köra skrällspanna? Ja. Helt du vi skulle för rota mer ute? Ja. Tack för det. Allt i allt är det nog inte så helt orimligt. Det hade inte gått så bättre än det är vad smakenta. Men kanske är det mer här som vi färasnäck alltså in i bygden och österna trobladsen kan sökas. Men ute i naturen är alltid att det som gänga är rimligt omhuxen. Så är det som jag har skilt. Det är väl samma skräll. Ta det värsta bygdafräll. Är inte bygdafräll så är samma inte skräll. Vi måste skilja det vi vilja. Helt och köten till att sälja. Vi att vita att vi måste sitta. Själv måste vi sitta till att alla vita. Ändå nussla, tens och grusla, apa på rusla. Vi måste inte blägga oss, det annars får vi bär oss.